Okej, hörni. Rullar bandet. Nej, men hej internet. Tjena allihopa där ute. Hemskt kul att ni är med oss. Nu ska vi prata om en checklista för Sveriges nästa IT-kommun. Och hej allihopa som har samlats här också. Fantastiskt kul att se er här. Jag ska börja med det allra viktigaste. Om ni vill interagera och kasta in frågor och synpunkter här i rummet. Så för er som finns på plats så är det bara att vifta så kommer micken flygande. Och för er som finns på nätet så är det bara att twittra och då använder vi hashtaggen IT-kommun. Så ni som sitter där hemma, inklusive civilministern Ardalan Shekarabi som jag har förstått följer oss ifrån sängen. För han hade inte tid att vara med i panelen här idag. Så att han hänger med oss på Facebook och kommer att vara aktiv där hoppas jag. Så, det var det viktigaste. Det näst viktigaste det är faktiskt de här personerna som står bredvid mig. Vi ska göra en kort introduktionsrunda så att ni får kläm på vilka de är. Och vi börjar med närmast mig står Ann Helenius som är IT-direktör i Stockholms stad. Det som är bra det. Ge oss någonting mer, skälet till att du valde att vara med här och diskutera Sveriges IT-kommun. Ja, men det är ett fantastiskt spännande område. Vi i Stockholm så gör vi en hel del kopplat till digitalisering för att utveckla vår stad. Jag tänker vi kan både dela med oss, vi kan också lära oss mycket av andra. Jag tycker det är ett kanonbra initiativ med den här listan. Vi alla kan lära oss och ta del av varandras goda exempel. Häftigt. Vi ska snart prata lite grann mer om vad den där listan är och hur formatet för den här dagen eller den här timmen ser ut. Men vi går till nästa person. David Mutander från Google. Du är nordisk policychef. Men du har också valt att stå här av en anledning. Vi jobbar mycket med digitalisering av små och mellanstora företag och jobbar mindre med digitalisering av den offentliga sektorn och det tror jag och hoppas kommer bli mer och mer aktuellt på dagordningen, inte minst jag menar, som regeringen håller nu på att formera sig. Så att det här är ett ämne som jag hoppas mycket på. På tal om Ardalan Shekarabi, han och du är lite så här. Jag tycker man ser massa bilder på Instagram när ni är ute och tittar på solnedgångar och sådär. Det får stå för honom. Okej. Tredje person i panelen, det är otroligt. Jag är så lycklig att få ha Olle Westberg här. Olle Westberg som har ett CV som är långt som ett ösregn. Men du står framförallt här för att du är tidigare statssekreterare i Finansdepartementet och ordförande för demokratiutredningen. Och det tyckte vi var spännande. Ja, det är ju det sista därför att IT ger ju en otrolig möjlighet både att få för medborgare att få information som är nödvändiga för beslut och ställningstaganden. Och också för kommunerna att kunna lyssna på opinioner. Också mellan valen. Vi har ju i Sverige extremt långt mellan valen. Det är få länder, eftersom vi har lokala val och nationella val samtidigt, få länder där det är 4 år mellan möjligheter att på något sätt välja. Och då är det väldigt viktigt att kommunerna har kanaler till medborgarna mellan valen. Och här erbjuder ju nätet på olika sätt väldigt många möjligheter. Du ska få berätta lite grann sen om hur duktiga eller hur kass vi är på det där. För jag tror att du har en del synpunkter där, Ulle, som vi verkligen ser fram emot. Ulle är dessutom gammal generalkonsul från New York. Han var Sveriges generalkonsul i New York under 5 år, tror jag, va? Och sen så har han varit generaldirektör för Svenska institutet också, som bland annat ansvarar för Sverigebilden utomlands. Och det här med varumärke och platser och sånt, det är kanske också någonting som vi kommer att beröra lite grann hur kommuner jobbar med det. Längst bort, sist men absolut inte minst, Åsa Zetterberg som är avdelningsdirektör på avdelningen för digitalisering, avdelningschef. Ja, du får räcka med enhetschef. Enhetschef. Ja, men jag vill ju uppgradera dig. För, liksom, för mig är du Sveriges IT-prinsessa. Åsa Zetterberg, SKL, varför har du valt att vara med här? För att, för det första, vi står ju bakom den här utmärkelsen, Sveriges IT-kommun. Och för det andra, för att det finns så mycket, mycket mer för oss att göra i det offentliga Sverige. Förväntningarna mellan vad människor har på det offentliga och den servicen och vad vi levererar. Gapet ökar och möjligheterna är fantastiska framåt. Så att det gäller att vi lär av varandra och att vi tar nya steg. Jag tycker det är en fantastisk fras du har myntat där att avståndet mellan invånarnas och medborgarnas förväntningar på det offentliga och det vi faktiskt levererar ökar. Det är, twittra gärna den. Jättebra. Så du och jag är också arbetskamrater numera. Jag jobbar ju på SKL nu med ett uppdrag som handlar om att vässa välfärden och se till att vi blir bättre på att driva förändringsarbete med digitaliseringen som bas. Så det är väl en av hattarna jag har. Jag har en massa andra hattar också, men den riktigt tunga hatten, skälet till att jag står här idag, det är nog att jag har varit internetchef i Helsingborg. Och att vi under min tid där blev utsedda till någonting som heter Sveriges IT-kommun.
Och det är ett pris som delas ut, eller en utmärkelse som delas ut av kvalitetsmässan av bland annat SKL och ett antal andra aktörer. Och avsikten med det här priset är att vartannat år försöka sätta ner foten lite grann och definiera, peka på en kommun som man just nu tycker ligger i framkant. Och då handlar det naturligtvis väldigt mycket om bastjänsterna. Det är klart att liksom grunden i IT-infrastrukturen måste fungera. Men allt oftare så har man också då inom det här priset och inom den här utmärkelsen tryckt mer på innovationskraft, utveckling, att digitaliseringen spelar en större roll. Det handlar inte lika mycket om förvaltning längre som att också få in det utvecklande spåret. Och som rådande Sveriges IT-kommun som Helsingborg då är, så har vi alltså satt ihop det här seminariet där vår avsikt är att försöka skapa en checklista för Sveriges nästa IT-kommun. Alltså den IT-kommun som ska få den här utmärkelsen 2017. Vilka krav är det vi ska ställa på dem? Och förutom den här panelen som vi ska föra en diskussion med i ungefär en halvtimme, så har vi också sytt ihop en tjänst på nätet. Vi använder en svensk tjänst som heter Mentimeter för att låta alla som vill bidra med förslag till den här checklistan. Och den har legat ute sedan slutet på förra veckan, och som ni har sett har det redan kommit in 130 röster i den här. Och det är inte för sent att bidra. Ni har 30 minuter till på er att skjuta in synpunkter här. Vi kommer också låta panelen skjuta in idéer på vad som borde finnas på den här checklistan. Men grunden och principen det är att alla här ute som känner sig berörda av den här frågan ska vara med och tycka till. När det har gått en liten stund här, när det har gått 30 minuter på det här seminariet, så kommer vi att byta bild här, och istället så har vi då, jag och ett gäng från Helsingborg, valt ut 15 punkter som vi tycker kan vara signifikanta. Och de kan komma att förändras här den närmaste halvtimmen också. Men 15 punkter som vi tycker exemplifierar de här 130. Och sen så får ni rösta på dem helt enkelt och ranka dem. Så att målsättningen är att när vi kliver av scenen här klockan 9 så ska det finnas ett utkast till en första version av det som är viktigast för Sveriges IT-kommun 2017. Vi kommer också ta alla de här förslagen som kommer in här, alla 130 eller hur många det nu är när vi är färdiga, och se till att lägga upp dem i en annan tjänst där de kan fortsätta arbetas på, där man kan fortsätta rösta på alla de här 130. Så vi känner lite grann på frågan idag, och sen så startar vi ett större arbete idag som kommer att fortsätta rulla framåt, där den här listan ska kollaborativt arbetas fram av alla som är intresserade. Ungefär så tänkte vi att det här skulle gå till. Och jag hoppas verkligen att ni bjuder på lite interaktivitet här. Och Carl kommer att vara den som håller koll på vad som händer ute på nätet. Carl Rydi från Helsingborg. Så att om ni twittrar med hashtaggen IT-kommun så kommer han att fånga upp det och lyfta in det i rummet. Om han tycker det är intressant och relevant. Men Carl är en väldigt, väldigt snäll och öppen person. Hörrni, vi ska kicka igång och nu ska vi höra vad den här panelen har att säga. Jag skulle faktiskt vilja börja där borta hos Åsa, för att ni är ju med och delar ut det här priset. Varför är Sveriges IT-kommun en viktig utmärkelse? Varför är SKL med och delar ut? För att det är viktigt att lyfta fram de goda exempel som finns. Det görs väldigt, väldigt mycket bra jobb ute i landets kommuner, inte minst just i detta nu. Kopplat till digitalisering, kopplat till utvecklingen. Vi behöver få lite strålkastarljus på det. Vi behöver lyfta det, för vi behöver dessutom lära och sprida till fler. I den tid som vi står i nu, det är liksom den stora transformationen som jag också det pratas om kopplat till digitalisering. Företag och andra, vi sneglar på varandra, vi tittar, vi skäler, vi kopierar och vi försöker lära och vara lyhörda. Och det har vi en del att lära där i det offentliga. Och därför så är det bra med utmärkelser där vi lyfter fram de goda exemplen och där vi kan sprida egentligen erfarenheter och lärdomar. Även utmaningar, svårigheter tror jag vi ska bli ännu bättre på att lyfta fram. Vad är din... Vad tycker du personligen är vårt viktigt krav att ställa på Sveriges nästa IT-kommun? Jag vill se en ännu tydligare koppling till tydliga effekter gentemot de stora samhällsutmaningar som vi står inför. Integrationsfrågan, delaktighetsfrågorna, miljöfrågorna. Hur ska vi nå resultat i skolan? Hur når vi en hälsa framåt? Så ännu tydligare att komma in i det som verkligen är det offentliga som roll och uppdrag. Och att vi därmed förflyttar oss från teknik och befintlighet liksom och tillgänglighet bara till tekniken. Utan verkligen nå ut effekterna. Det där kan ju vara lite svårmätt. Har du och ni några idéer om hur man kan mäta de effekterna så att vi faktiskt kan spåra det tillbaka till att det var digitaliseringen som gjorde skillnaden? Ja, det kan vara svårt att sätta sådana här ramverk i förväg, för jag tror nästan att den kreativa ådran finns där ute. Om vi tar Helsingborgs exemplet med Hamid Yassin som stod där i sitt klassrum och hade sviktande resultat i matte. Det är ett av de exempel som ni brukar använda också, Jocke.
Jag för mig, han hade runt 50% av godkända, 58% godkända resultat i matematik i början av läsåret. I en mångkulturell klass, många olika språk. Han började flippa klassrummet, la ut en hel del av föreläsningarna på YouTube och hade även en dialog via olika kanaler. Och i slutet av året så tror jag han var uppe i 90% 93. Eller 93%. Det är för mig, det är de story, det är det vi behöver se, det är det vi tillför. Och då kan jag ställa mig frågan, varför gör inte fler som har media sin? Är det okej för svensk skola att inte dra lärdomar av de mycket då framsynta ageranden och resultaten? Det är det här vi behöver ha mer utav, för det är också svaret skyldiga i, när det gäller IT-utveckling och digitalisering, att peka på tydliga resultat. Det kanske inte bara är skolan som ska lära av Hamid Yassir, det kanske hela offentlig sektor kan göra, för det finns ganska många verksamheter som vi kan flippa, tror jag. En av de sakerna som vi också skulle kunna flippa är ju kanske lite grann hur vi arbetar med medborgardemokrati, där det fortfarande är väldigt mycket ett inifrån perspektiv idag när kommuner pratar demokrati och samråd. Ulle, vad var det ni kom fram till i demokratiutredningen egentligen? Ja, väldigt mycket. Det är sammanlagt 1500 sidors utredning. Du får ta den korta versionen. Jag ska inte läsa upp hela. Men alltså en viktig aspekt här, det är ju att kommunerna är ju inte bara den kommunala förvaltningen, utan är ju också politiken och partierna. Och i den undersökning vi redovisar så... hade vi ställt frågan till förstagångsväljarna i förra valet. Varifrån fick du din politiska information? Och det överväldigande svaret var Facebook. Och det säger ju något, nämligen att de som ska bli valda, representanter för partierna, måste finnas ute på nätet. Och rent formellt så gör de ju det. De flesta har ju ett Facebook-konto, Twitter-konto om man tar i riksdagen. Men om man sen går in och tittar på vad riksdagsledamöter gör på det där, så är de då, de använder det som anslagstavla. Nu ska jag göra det och det, nu har jag gjort det och det. Men man går inte in i debatterna. Och eftersom logaritmerna fungerar som de gör, så får man ju upp det man är intresserad av. Men det kan då pågå debatter på någon helt annanstans som är otroligt viktiga. Och där det inte finns en politiker. Mm. Så att det skulle jag säga då är centrala. Sen finns det naturligtvis massor att göra. Också när det gäller information, när det gäller, vi föreslår ju till exempel att man ska inrätta en nationell demokratiportal som ska kunna användas då av alla kommuner, men där man ska kunna lägga upp medborgarinitiativ, det vill säga förslag till lokala folkomröstningar. Ska man kunna lägga upp där och folk ska kunna signera med bank-ID. Idag blir det ofta väldigt mycket grus i maskineriet när det gäller det där. Med initiativ till kommunala folkomröstningar eftersom man underkänner tiden det kommit in eller underkänner namnteckningar och sånt där. Och det blir man ju av med om det sker på nätet. Sen föreslår vi också, fast det tror jag tyvärr inte kommer att gå igenom, att kommunerna själva ska kunna besluta att vi gör en kommunal folkomröstning och man ska kunna rösta elektroniskt. Och den bara droppar du så här lite. Det är Olle Westbergs variant i drop mic liksom, så här, rösta elektroniskt. Boing, och så går det av sig. Men du, Olle, det här låter ju ganska självklart egentligen. Kom ni fram till någonting? Alltså, varför gör man inte det här? Vissa saker är svåra, rösta e-röster och så vidare. Men att bara kliva in och ha en riktig närvaro på nätet, att svara på frågor som folk ställer, så varför gör man inte det? Ja, alltså, dels är det ju liksom den vanliga grejen med tidsbrist och allting sånt där. Det tror jag spelar stor roll. Men sen jag höll på att ögna lite grann i remissvar här på den här utredningen då. Ljusnarsbergs kommun, de kritiserar den här utredningen för de säger att vi fokuserar så väldigt mycket på alla som inte är politiker. Ett annat ord för dem är ju medborgare. Men det där är ibland lite typiskt. Alltså på en hel del både kommuner och politiken så är man ganska slut när man står liksom i ryggarna utåt och man har mycket nog att göra med sitt inre arbete. Och då och just det här med ryggarna utåt är ju att partierna har ju mist 1 miljon medlemmar sedan 1980-talet och idag ganska slutna grupper. Tittar man på de 100 000 människor som är aktiva politiska partier i Sverige så ser de ungefär likadana ut oavsett parti. Alltså förut så fanns det ju då liksom gamla Folkpartiet som kallades docentparti och arbetarpartiet. Socialdemokraterna var verkligen ett arbetarparti och så vidare. Idag så
är de politiskt aktiva, nästan alltid förtroendevalda, nästan alltid hygglig utbildning, bra inkomster etc. Och desto viktigare är det att öppna upp sig, men desto svårare kan det vara. Mm. Vi får väl se om det kommer några goda förslag här. Jag tycker att många av de idéerna som har strömmat in här tangerar i alla fall det här med hur vi ska försöka överbrygga den här klyftan mellan politiker och vanligt folk. David Mutander från Google. Helsingborgs stad har gjort en del spännande saker tillsammans med Google. Vi är jättenöjda med till exempel Gafi i skolan. Vi är jättenöjda med Digitalakademin som vi körde där vi rullade igenom ett antal småföretagare genom ett program som var Google-initierat, men däremot inte Google-präglat. Ni är ganska duktiga på det där med att jobba med näringslivet. Men du var inne på det här, vi kan göra mer med kommunerna. Berätta lite grann hur ni tänker där, David. Om jag får säga något helt annat än vad jag sa till dig att jag skulle säga. Jag tror att det brukar Google göra. Vi har varit mycket ute och pratat med små och mellanstora företag. Och för något år sedan så gjorde vi en enkätundersökning där vi frågade dem varför är det så få små och mellanstora företag, vanliga företag, alltså hantverkare, små företag som digitaliserar sig eller som förhåller sig till digitalisering. Och det överväldigande svaret var då: vi förstår inte varför det här rör oss. Och jag tror att de exemplen som du räknar upp på vad man kan göra, alltså hur man kan lära sig av andra, lära sig av andras misstag och dela med sig, det förutsätter ju på något sätt att man först bryr sig. Mm. Och där tror jag vi har den första utmaningen. Jag tror att det är precis likadant på den offentliga och privata sektorn. Det finns fortfarande inte en övertygelse om att det här är på riktigt. Det låter kanske lite banalt när jag säger så. Jag tror att vi har ett upplysningsarbete som måste komma från någon som faktiskt lyssnar på, som säger att digitalisering är inte någonting vi kan välja ja eller nej till. Vi måste förhålla oss till det. Det kan finnas de som väljer att inte göra det av olika skäl. Men vi måste, så att innan man ens kommer in på de här checklistan så måste du berätta för folk varför de faktiskt ska läsa checklistan. Och där är det tyvärr så att det krävs, tror jag, en kraftsamling mellan både akademiker och privata aktörer och politiker framförallt. Så någon som Olle som måste höja sin stämma så att ingen missförstår vad det handlar om. Det tror jag är jätteviktigt. Känns det bara inte bisarrt att det ska behöva vara en fråga 2016? Är det rimligt egentligen? Ja, men alltså jag tror också att digitalisering, som är ett ord som vi använder väldigt ofta, kan egentligen betyda två saker. Det ena är att det kan vara ren datorisering. Det vill säga att vi tar och ersätter ett manuellt arbete med en dator. Punkt slut. Samma sak utförs på olika sätt. Vi går från papper till pdf och så är vi klara. Det andra är ju om vi gör någonting mer av det. Och i den offentliga verksamheten, om du delar information så kan du lika gärna dela det på papper som på Facebook. Men om du lägger på en returkanal, då förvandlar du ju en monolog till en dialog. Mm. Då har du ju skapat någonting mer. Och det där är ju, då börjar det bli riktigt spännande. Mm. Du hade någonting till. Du var i inandning. Du skulle säga någonting till. Nej? Det blev så långt så jag stannade. Men om vi bara kopplar an till Ulle för ett kort ögonblick, demokratiseringsfrågan. Ulle pratade ju till exempel om algoritmerna som gör att saker och ting syns eller inte syns. Hur ser du på ert ansvar där? Vårt ansvar, jag skulle säga våra möjligheter att bidra till det. Jag menar, det demokratiseringsfrågan, internet är och förblir, tror jag, den mest fantastiska plattformen för att dela information och dela kunskap som jag har sett på väldigt länge. Jag menar, det vet du lika väl som jag. Och i det ligger massa. Jag menar, de hoten som finns mot internet ligger ju inte bara på det internationella planet. Att vi får en balkanisering av internet, vi får säkerhetsregimer som ges ut efter, vi stryper fria ord och så vidare. Men det ligger ju också i att vi inte låter internet vara en öppen kanal. Jag är inte lika rädd för filterbubblan. För jag menar, filterbubblor finns i alla sammanhang. Jag läser böcker av vissa författare. Jag vågar nog inte läsa dina böcker, för de är för svåra för mig. Jag är inte lika orolig för mig, men samtidigt så ska de vara ganska varsa om det och vara ödmjuka för att vi behöver mata in nya intryck. Men jag återkommer till att det som behövs är returkanalen. Mm. Och upplysning och just det, engagemang. Och politiker som är aktiva utanför sitt eget fält. Absolut. Mm. Mm. Vilket vi gärna hade sett mer av i Almedalen till exempel. Här hade vi också kunnat bryta lite bubblor. Ann Helenius, IT-direktör i Stockholms stad. Är sådana här saker som Sveriges IT-kommun, är det viktigt? Är det någonting att bry sig om?
Jag tycker man kan börja ställa frågan, är det viktigt med den här typen av priser överhuvudtaget? Mm. Och jag skulle svara ja på det, därför att precis som Åsa tycker jag på väldigt klokt sätt beskrev, så är det ju oerhört viktigt att sprida goda exempel, kunna visa på var nyttor verkligen kan uppstå, men också skapa en förståelse och kunskap kring vad som kan gå fel. Och där krävs ju en kultur som öppnar upp också för att ha en tillåtande kultur att verkligen prata om det man lyckas och också misslyckas kring. Och jag tänker att skapar man priser som den här som verkligen kan visa på den goda exemplen, så kan vi lära av varandra. I Stockholm så gör vi väldigt mycket bra, men vi har också gjort ett antal saker som inte blir så lyckade. Alltså vissa satsningar, och alla kommuner behöver inte gå på samma minor. Vi har ju exempelvis, som många känner till, alltså infört en väldigt standardiserad miljö i skolan kopplat till datorer som så inte fanns någon större valfrihet kopplat till, och svårt att kunna ladda ner applikationer, vilket försvårar då för pedagogernas arbete. Och där handlar det väldigt mycket om att bryta en kultur av att också kunna prata om det som man då inte blev så bra och vad man kan lära av det, och skapa digitala ledare som är modiga och står upp och verkligen skapar en kultur där det är okej att inte heller lyckas med allting. Det här var visserligen en stor del, men i det mer småskaliga så måste det vara en del i den naturliga processen att både göra saker och ting som blir riktigt bra, där man får väldigt starka effekter, där som kan leda till ett pris som så att säga årets IT-kommun, och sprida de typen av goda exempel, men också skapa en kultur internt där man får prova sig fram helt enkelt. Skulle man till och med kunna ha ett pris där man hyllade det bästa misslyckandet, det man lärde sig mest av? Jag tycker att det är viktigt att ha, som man tänker, vem är pris viktigt för? Om man tänker så i Stockholm har vi vunnit ett antal priser nu det senaste året, och jag tänker att det är väldigt viktigt för mina medarbetare att få känna att ja, men jag är del i någonting som spelar roll. Inte priset i sig, utan faktiskt glädjen och känslan av att jag är med och bidrar till samhällsutveckling. För det handlar också om vilka typer av talanger kan vi attrahera till offentlig sektor. Och det jag tänker att de priser vi har vunnit i Stockholm nu leder också till att det finns ett antal personer med stark passion i hjärtat att på allvar påverka samhället i positiv riktning. Så att det är möjligt att göra det inom kommunal verksamhet. Och här vill jag jobba, här vill jag vara. Och den delen tycker jag också är en viktig aspekt just kopplat till den här typen av utmärkelser. Är jättebra. Du nämner ju ett antal saker som ni redan gör när ni pratar om att modet att våga misslyckas och så vidare. Kan du ge något konkret exempel på någonting som ni gör eller någonting som någon annan gör där ute som du skulle vilja skina lite ljus på? Jag tänkte vi kan väl ägna oss åt lite goda exempel också. Du har redan nämnt Hamid och du har nämnt lite ni gör där. Men låt oss frossa i lite goda exempel. Ja, underbart. Det är en fantastisk början på att göra det. Och då skulle jag vilja börja beskriva hur vi tänker i Stockholm kring digitalisering. Vi anser att det egentligen inte är relevant att prata om smarta städer endast, utan hållbara städer. Och det vi ser att digitalisering kan driva utvecklingen av hållbarhet i fyra olika dimensioner. Jag kan ge något exempel i varje dimension där. Det ena vi ser är ju självklart det ekologiskt smarta. Alltså det ekologiskt hållbara, det klimatsmarta. Och där har vi ett antal riktigt fina exempel. Exempelvis så jobbar vi nu med smarta soptunnor. På Norrmalm stadsdelsförvaltning så har vi kopplat upp och skapat smarta soptunnor. Då gör vi på det så vi testar i liten skala och det som funkar skalar vi sen upp. Det här har minskat energiförbrukningen med 70%. Fantastiskt. Och när jag pratar med stadsdirektören där, så Johanna Engman, så säger hon att vi har aldrig haft så få klagomål någonsin på liksom situationen där. Du måste berätta, vad är det som är smart med soptunnan? Ja, om ni kan föreställa vanliga soptunnor som finns, och ni kan tänka i Stockholm många som finns, så åker alltså det runt bilar och tömmer de här flera gånger av dagen. Vilken enorm energiförbrukning det är. Och här använder man istället solenergi som packar soporna på ett mycket mer komprimerat sätt. Sen har vi sensorer i soptunnorna som gör att vi också ser ofta de behöver tömmas. Så det blir en väldigt logistik optimering med hjälp av detta. Så ni tömmer inte en soptunna som inte behöver tömmas? Nej, precis så. Klockan. Och det packas mycket. Det här tycker jag är ett strålande exempel från medarbetare som har jobbat intensivt med att kunna tänka hur ska vi kunna göra det på ett bättre sätt. Sen har vi det finansiellt alltså hållbara. Och där har vi väldigt många olika exempel på kostnadseffektiviseringar. Exempelvis har vi börjat jobba med smart belysning i Stockholm med lampor som tänds och släcks. Så när man kommer gående eller cyklande eller kommer i bilen så tänds det upp när man är där och det släcks ner sen. Jag hoppades det skulle komma någonting med för lampor brukar tändas och släckas. Ja, men okej. När man har passerat. Och här finns det också en trygghetsaspekt i detta om det går i en park eller liknande att det är upplyst när du kommer in och sen släcks det ner. Här finns ju enorma energibesparingar vi kan göra. Så här ser vi mycket kostnadseffektiviseringar i samband med det. Även trafikoptimering som jobbar med. Men de andra två delarna som vi ser som lika centrala, det är det demokratiskt hållbara och det socialt hållbara. Och i det kan vi lägga flera liksom
aspekter i det demokratiskt hållbara. Det ena är givetvis kopplat till stadsplaneringen där vi har väldigt fina resultat när vi har involverat, precis är vi inne på, den här dialogen med medborgare. Vi har 193 nationaliteter i Stockholm just nu. Tidigare var det egentligen bara välutbildade arkitekter som kunde komma till tals på nämnmöten och liknande när det gällde stadsutbyggning och planeringen i närmiljön. Men nu har vi jobbat med digitala kanaler för direktdialog kopplat till stadsutbyggnaden, så får vi också ett stort engagemang och också en känsla av inkludering, att jag är med och utvecklar min stad. Så det tycker jag är ett väldigt fint och bra exempel att lyfta upp när det gäller just liksom det demokratiskt hållbara. Socialt hållbara, där som är den fjärde dimensionen som vi tänker kring, där gör vi mycket satsningar, både skola, förskola, äldreomsorg. Ett exempel som jag tycker är helt fantastiskt är att vi har ett hem som heter Bandhagshemmet i Stockholm. Och där bor medborgare som både har en beroendeproblematik men också funktionsnedsättningar. Vi märkte att de har runt 200 besök med olika samhällsinstitutioner per år. Och ni kan tänka, för individer med den här typen av också livssituation så är det oerhört svårt. Då såg vi till att det här hemmet utrustades med smart teknik så att antal av mötena kan göras istället via webbkamera. Men också andra typer av enkla hjälpmedel, så som att när man sitter på ett samtal som med en penna som kan spela in vårt samtal, vilket gör att man går ifrån det här samtalet, så har vederbörande en chans att verkligen i efterhand också vara med på vad sades. För i en sån situation är det oerhört svårt att också känna sig som en del i att informationssamling och veta liksom vad man verkligen har pratat om. Eller ytterligare ett exempel. En man som bodde på det här hemmet hade mobiltelefonen svårt att komma upp på morgonen. Men genom att vara en app där han kunde då göra ett litet pussel, alltså lösa ett pussel. Innan dess så slutade inte då larmet att ringa. Och jag tycker det är ett strålande exempel. Och då, det gjorde att han kom upp på morgonen och han kunde i och med detta också ta sig vidare, och han har också nu fått ett jobb. Så jag tänker tänka lite bredare kring vilka grupper i vårt samhälle kan vi stötta med hjälp av digitalisering. Hur kan vi påverka deras livssituation och göra då det bästa möjliga? Det tycker jag är fina goda exempel. Jag tycker det är så bra, framförallt det sista du pratar om här, för att vi har ju en förmåga många gånger att tro att IT och digitalisering är lite grann av en lyxfråga. De som redan har det väl förspänt och som redan är fullt fungerande, för dem gör det ganska lite skillnad, men för de utmanade grupperna i samhället så kan det verkligen göra stor skillnad. Underbart. Hur många nationer sa du att ni hade? 193. Och det kan väl då motsvara kanske 150 språk eller någonting. När får vi se Stockholm.se på 150 språk crowdsourcat översatt av era 193 nationaliteter? Det är ju, ja, det är en väldigt relevant fråga. Jag skulle säga just språk är någonting som vi alla i offentlig sektor måste tänka nytt kring. Alltså och där alla kan vara en resurs. Ja, och frågan är om det är rätt väg att gå, att det ska vara på samtliga språk, om det är rätt ur inkluderingsperspektiv eller inte. Men vi bör verkligen fundera på hur ska vi möta det faktum, hur ska vi möta de medborgare vi har på bästa sätt, och hur ska vi kunna involvera dem på allra bästa sätt. När vi tagit fram vår strategi för smart uppkopplad Stockholm, då har vi också bjudit in medborgare direkt in till stadshuset, allt från 7-åringar till 85-åringar. Helt fantastiska kreativa samtal. Och då från olika nationaliteter. Och det som är väldigt hoppingivande i detta är att det uppväxande släktet, de pratar om integration även om de inte uttrycker sig de termerna. De säger sådana saker som, varför kan vi inte ha Siri i skolan så att jag kan prata med min kompis som precis har kommit till Sverige men som har svårt att prata svenska, då kan vi översätta till varandra. De pratar egentligen om hur ska vi kunna kommunicera med varandra på ett väldigt naturligt sätt med hjälp av digitala hjälpmedel. Och jag tänker, vi har enormt mycket att lära oss av den uppväxande generationen, för de har ju inga gränser överhuvudtaget i vad som är analogt eller vad som är digitalt, vad som är virtuellt, vad som är fysiskt. Och tänk bara när det är de som kommer så här, vilka typer av lösningar vi kommer kunna se framför oss då. Jag tror de hade inte ens förstått diskussionen egentligen, för att IT är digitalt, men det är ju livet liksom, så att det är helt integrerat. Precis så är det. Jag lät min dotter som är 10 år lyssna på en av föreläsningar jag höll. Hon hängde med på det mesta och sen sa hon så här, men mamma, varför nämner du ordet digitaliseringssoftware? Det känns ju helt hopplöst, mamma, det får du sluta med. Ja, det är underbart. Jag ska bara säga till er som följer oss på nätet, ni får också jättegärna lov och goda exempel för oss lite grann. Så att kasta in under hashtaggen IT-kommun saker som ni har sett där ute som ni är imponerade över. Nu ska vi höra vad David Mutander är imponerad över. Goda exempel. Finns det många? Ta ett par. Som kan tjäna som inspiration för andra. Jag blev imponerad av det Salem gjorde för några år sedan.
när de ville köpa månlösningar och sprang på patrull av Datainspektionen. Och jag blev imponerad av den beslutsamhet som de visade. För att det är ett av de stora problemen, och låt oss inte blunda för det, det är ju att digitaliseringen av den offentliga verksamheten kommer innebära konfrontationer med befintlig lagstiftning. Och det kommer kräva uthållighet, och det kommer kräva tålamod och glädje att kunna hantera det. Och det gjorde Salem, och det imponerade på mig. Det är inte lika spännande som de exempel som du nämnde, men jag tror det är minst lika viktigt att ha den här liksom beslutsamheten. Och våga gå emot, ja. Och där kan jag säga, vi har ju bestämt att vi ska prata om saker som kommuner kan göra, inte saker som kommuner inte kan göra. Men en av de saker som vi verkligen skulle behöva trycka på, det är högre tempo från våra tillsynsmyndigheter. Datainspektionen, Konkurrensverket är alldeles för långa cykler, och det hämmar innovationen. Eller? Det är svårt för dem också. För jag menar, de hanterar ett lagverk som inte riktigt är anpassat kanske till det här. Men jo, man kunde tycka kanske att de kunde kanske vara lite mera delaktiga i lösningen. Men då tar vi med oss den här övertygelsen. Vill du nämna någonting till, eller ska vi låta Ulla? Ulla, goda exempel. Ja, jag vet inte om hur många som har varit i Seoul i Korea. Därför där är det så att hela innerstan, det är en mångmiljonstad. Men hela innerstan där det bor många miljoner, så är man uppkopplad. Var man än går, var man än sitter, så är man upp, så finns det alltså wifi-täckning utan lösenord eller liknande. Man bara är uppkopplad direkt. Och det är ju vad också Helsingborg har försökt göra. Och det här spelar ju en roll rent praktiskt, för att alla människor är då ständigt kan få tag på den information de behöver. Men det spelar ju också en roll för själva bilden av modernitet för kommunen och för staden. Jag tror just för Helsingborg att det där har varit viktigt. Så du är inne på infrastrukturen egentligen, ja. Att man ser till att öka tillgängligheten. Ja, sen ska man utnyttja den, men det är nästa steg. Nästa steg. Ja, precis. Man måste ha vägen på plats innan man kan köra på den. Bra. Åsa? Jag tänker så här, med anledning av att vi pratar om digitalisering och digitalisering och digitalisering, att det bästa som sker är nog det som vi egentligen inte tänker på som digitalisering överhuvudtaget. Och vi har ju bland annat också på SKL tillsammans med ett antal myndigheter tagit fram en tjänst, en informationstjänst för de socialhandläggare som sitter ute och ska bedöma ekonomiskt bistånd. Tidigare fick man sitta i kö på plats 140 telefon, kanske till och med faxa, höra av sig till Arbetsförmedlingen, CSN och så vidare. Och se hur står det till, ska man ha ekonomiskt bistånd eller inte. Nu har ett samarbete mellan olika myndigheter och aktörer lett till att på 7 sekunder får man den informationen. Berättar jag det här för människor som inte jobbar inom offentligt, så tror man ju alltid, tror man att det är så. Ofta är det de där grejerna som vi tror att det alltid är så som vi ska också göra någonting åt. Och det här är då en kärleksförklaring nu bland socialhandläggare att det här funkar och är bra. Det här är bara ett område. Jag kan bara säga att det är så. Tar det verkligen 7 sekunder, eller är det, vad är det som du hög till med? Nej, det är 7 sekunder. Då blir man ju nyfiken på vad är det som händer under de 7 sekunderna. Världens långsammaste dator står och tuggar. Ja, jag håller med. Det ska ner det också. Men i vilket fall, om vi bara tar vad vi har varit och vad vi är och vilket känns helt givet, det tycker jag är, då gör vi bra grejer. Jag tror generellt kommer det vara det här med att vi förflyttar mötena, det digitala mötet. Det är det vi gör själva idag. Och ser vi på vården, så är det det som sker, inte bara om vi tittar på kommuner, men i Storumen, det är ju landstingen tillsammans också, logopedi på distans till exempel, eller hudkonsultationer, vilket gör att man har minskat resandet oerhört drastiskt. Man har gjort närhet till vården. Jag tror det var 88% av patienterna slapp resa just för att man fick hudkonsultationer på distans. Den här typen av liksom givna grejer där man ska faktiskt få det stöd var man än bor och var man än är. Vad är det vi kan förflytta lite närmare var och en? Kanske hemma i soffan. Jag behöver inte ens en gång gå till det här virtuella hälsorummet i Storuman då. Det är hälsosamt att stanna i soffan. Helst inte. Upp och stäck på er. Men du förstår vad jag menar. Vi hedrar också Mikael Wiklund i Årdalsskolan i Kramfors med en utmärkelse Guldlänken för hans modiga agerande kopplat till att erbjuda studievägledning på modersmålet. Han hade inte tillgång till personer, lärare som kunde erbjuda studievägledning. Så han tog till hjälpen av fjärrundervisning från andra kommuner. Han visste inte
vilken lagstiftning han skulle bryta mot, för varken det ena eller det andra var rätt att bryta mot egentligen då. Men han valde ändå att det är väl bra om eleven ändå får någon slags studievägledning, om den så är på distans och med hjälp av en annan kommun som kunde göra det. Och för det ville vi hedra honom, och jag tror att vi kommer se mycket, mycket mer av det där vi gör utbildning, lärandet mycket mer tillgängligt på olika språk, på olika nivåer utifrån individens behov. Det kommer komma stort. Det är lite häftigt det här att vi hyllar och till och med ibland ger utmärkelser till de som egentligen tänjer lite grann på lagstiftningen. Mm. Hur går det ihop med det kommunala uppdraget? Och liksom, det är väldigt regelomgärdat alltså. Jag kan säga att det är egentligen det vi har gjort i alla tider. Att gå in i den här gråzonen, det är egentligen det som vi har fantastiska möjligheter med det kommunala självstyret. Det är så som vi förflyttar positionerna och följer med i utvecklingen. Det är inte så att jag står här och uppmanar att vi ska in och göra lagvidriga saker, men det är en del av utvecklingen, en del av samhällsutvecklingen. Så du kanske vill skriva upp på checklistan här att man ska ha minst 10 processer rullande i olika instanser? Nej, men vi ska i alla fall inte vara så väldigt rädda för att våga pröva utmana. Det är inte det värsta som finns att hamna i en sådan situation där vi faktiskt samlar i rättsprocess. Utan vi behöver ny vägledning, vi behöver ompröva våra arbetssätt. Ann, du ville... Nej, jag tänker Åsa inne på väldigt spännande sak. Detta med exemplen där vi ens inte märker att det är digitalisering. Och då tänker jag att den bästa digitaliseringen är egentligen den som man ens inte märker. Utan det gör bara livet enklare, det gör vardagen enklare. Och hur kommer man då dit? Hur skapar man den typen av lösningar? Hur får man till organisationer som kan verka för att just hitta den typen av lösningar? Och då krävs ju digitala ledare och digitala medarbetare och att man arbetar ett ekosystem för att kunna uppnå detta. Och det är liksom offentlig sektor en del i det här ekosystemet. Jag tänker att ett gott exempel när man jobbar just för att öka kunskapen, för jag tror det handlar väldigt mycket om det också, var i skolan i Stockholm där vi jobbar med väldigt stort kunskapslyft för lärare med kollegialt lärande, där de spred just goda exempel till varandra. Och bara för att vara lite hoppingivare nu, vi har ju drygt 200 kommunala skolor, och där har vi kunnat mäta att på ett år har den digitala mognaden ökat med 30% utifrån sin egen självskattning. Och det har vi kunnat mäta och följa upp både på alltså individnivå, arbetslagsnivå, skolnivå för hela Stockholm. Mm. Så det går. Och det tycker jag är liksom hoppingivande att tänka att det, även i liksom organisationer där det traditionellt sett kanske inte varit så lätt att ta till sig liksom nya angreppssätt kopplade till digitalisering, så går det att åstadkomma förändringar om man verkligen fokuserar på kunskapsöverföring. Ja, kanske det allra viktigaste är att bara sätta det på agendan och säga att det här är viktigt, här avsätter vi tid och resurser till och här kommer det att göras en självskattning. Jag tror det behövs både och. Det behövs både i form av uppfront, nu avsätter vi resurser, men det behöver också vara väldigt tydligt, vad får jag själv ut av det här? Utan en tydlig styrning skulle inte gå att hända överhuvudtaget. Men min erfarenhet är att det går inte att fokusera på en grupp, att nu ska lärarna öka kunskapen, utan det är lärare, direktor, direktorschef. Det är också direktören ovanför då rektorschef, och det måste liksom genomsyra hela kedjan i en kommun om att på allvar ska kunna skapa digitalisering i en skola. Mm. Därför är det lika svårt för rektorschef att följa upp rektorn på hur har man lyckats med digitalisering i sin skola, hur får man in det här som en del i ordinarie kvalitetsarbete, som det är för läraren i klassrummet, så måste liksom jobba hela kedjan. David? Jag tänkte lite på det Åsa sa, modet, eller vad du sa, modet att tänja på lagstiftning. Jag tror att det kanske är att modet att tänja på begrepp egentligen det jag talar om. För jag menar, vi befinner oss i en väldigt föränderlig värld där vi vet att världen kommer förändras. Vi vet inte hur den kommer se ut. Och ur det offentliga perspektiv då, att kunna möta medborgarnas behov. Men vad är medborgarnas behov i framtiden? Mm. För om vi tar då till exempel jobbfrågan. Jobb idag är någonting jag har 40 timmar i veckan. Imorgon kommer jag ha kanske 4 jobb, och några av dem kommer vara egen regi, några kommer vara annat. Jag kommer jobba över dygnet, jag kommer jobba när jag vill, jag kanske inte jobbar alls. Hur skapar man då en kommunal service i form av daghem och annat som möter den här arbetssituationen? Det är nytt. Vi styr vårt samhälle enligt ekonomiska begrepp som BNP och liknande. BNP räknar inte in den tidsvinst du gör på att slippa gå till biblioteket utan gå på nätet. BNP kan inte mäta lycka. Och i en framtida värld när vi liksom rör oss i nya, hur mäter vi i så fall ekonomisk tillväxt? Du har automatiseringen. Mycket av det jag gör som person idag kommer om 10 år en maskin göra istället. Så hur skapar jag då
ett mottagargränssnitt hos det offentliga som tar sin utgångspunkt i att det är faktiskt inte jag medborgaren som har behovet, utan det är min maskin som har det behovet. Och det här gör ju liksom att vi måste vända på väldigt mycket av de begrepp som vi bygger vårt samhälle på idag. Och i mångt och mycket är det ett nytt samhälle. Och det är kanske inte modet att tänja på lagstiftning, utan det är modet att tänja på begrepp. Det är jättesvårt. Men jättespännande. Och vi måste ju tänja väldigt tydligt på mätpunkterna också. För precis som du nämner, BNP till exempel tar ju ingen hänsyn till delningsekonomin, om man nu liksom ska börja säga att det är någonting som spelar roll i en kommun som vill vara en möjligare, som vill fungera som en plattform för att vi... Så. Jättespännande. Carl, har vi fått några goda exempel ute på nätet eller? Folk sitter helt chockskadade. Ja, men gör det. Kör. Då hade det varit roligare att kasta. Nej, men det är en ganska bra diskussion på Twitter, och det som slår mig är att det är väldigt stor skillnad på de kontorna som skriver som är intresserade av det här. Det finns allt från innovationskonton till kommunikatörer såklart, kommunikationsdirektörer och ja, allt möjligt. Det är en väldigt härlig spridning. Men en fråga som kom upp, och jag tänker skicka med den först som ni får tolka den, men också skicka med min tolkning så här. Och det är den diskussionen jag berört också allihop. Men hur rimligt är det att tro att folk i allmänhet är lika upplysta som oss twittrare, frågar de sig. Och min tolkning är egentligen, vad är det viktigast, bredden eller spetsen? För vi pratar mycket om bredden här, men är inte spetsen kanske lika viktig, eller hänger de ihop? Vi släpper frågan fri till panelen. Tack. Åsa. Både och, tråkigt svar kanske, men både och. Men det vi har sett, och där ju vi också har dig Jocke i fören för det arbete som vi driver nu på SKL kopplat, som vi heter Leda, ett förändringsledningsprogram. Där har vi valt ut 20 kommuner som driver utvecklingen, som har gjort väldigt mycket kopplat till digitalisering inom det sociala området, ökad hälsa och omsorg, och även på skolområdet för ett ökat lärande. Vi måste lära av någon som går före. Vi får inte vara så att vi inte ens en gång kan lyfta fram. Det är samma med utmärkelse. Vi måste våga sätta stålkast i oss på det och sprida. Och lära av misstagen och den vägen liksom få kraften framåt. Se att det är möjligt. Men sen är jag, och det är exakt som David var inne på, det är en av mina projektlistan som jag saknar. Så förståelsen och kompetensen generellt behöver öka. Vi har nog gått en ganska stor resa, gjort en stor resa på individplanet de senaste åren. Men när det kommer till att gå in i våra verksamheter och vad det egentligen betyder, så behöver vi öka förståelsen. Vi behöver öka kompetensen. Och då tror jag det är viktigt med bredden också i det avseendet. Att få en... smörja systemet helt enkelt i alla dess delar. Och då kan det till och med vara så att spetsen finns någonstans när man har kommit en bit på vägen i bredden. Både knuffa och dra lite grann och så blir bättre på att sälja idén. Ulla? Ja, alltså det handlar ju då... Nu har vi ju talat här om kommunerna som producenter på något sätt. Men när vi talar om medborgarna, då kommer det naturligtvis alltid finnas medborgare som inte riktigt är med i det digitala. Och det måste finnas öppningar och lösningar för dem också. Mm. Men genom att man digitaliserar så breddar man i rätt hög grad och gör det möjligt för människor som är kanske lite halvintresserade att komma in i politiken. För att ta en sak, vi ser ju hur lokaltidningarnas lokalredaktioner försvinner över hela landet, och också hur tidningar försvinner i praktiken. Och i det läget så är det ju väldigt viktigt att människor verkligen kan komma fram på internet. De gjorde på Östersundsposten en undersökning där de frågade sina prenumeranter om de kunde läsa tidningen på nätet. Och det visade sig att Post- och telestyrelsens uppfattning om det skilde sig från realiteten. Det berodde väl på att Post- och telestyrelsen satt en passare på sändaren och gjorde en rund ring. Sen stod några jäkla fjäll i vägen där i Östersund. Så att det blev inte så. Men sen bara en annan sak. Alltså, man kan ju också ändra lagar och så att demokratin, den vanliga representativa demokratin, fungerar bättre. För att ta en grej. Hälften av alla nyinvalda under 30 hoppar av innan mandatperioden är slut. Och jag trodde när jag såg de här siffrorna att det berodde på att de hade fått de första handlingarna till byggnadsnämnden. Liksom. Det var inte riktigt det man hade tänkt sig. Men det väsentligaste skälet var helt enkelt att man bytte studieort. Och vi föreslår då i utredningen att man ska kunna sitta kvar perioden ut även om man så att säga flyttar från Kristianstad till Lund för att plugga. Men då kanske det kräver att man ska kunna delta i möten på distans.
och inte bara följa utan också delta i möten på distans. Och det skulle också spela en väldig roll för en grupp som tyvärr är mycket underrepresenterad i kommunala församlingar, nämligen människor med funktionshinder. Mm. Och också där, om man hade möjlighet att ibland följa och delta i möten på distans, så skulle det underlätta. Mm. I båda fallen krävs det lag- eller författningsändringar, men det skulle nu på ett helt annat sätt än förut ändå vara möjligt att göra. Mm. Det känns fan som det är i dags. Mm. Ja, verkligen. Mm. Ursäkta. Mm. David, du viftade också. Ja, men jag tänkte på frågan. Ja, bredd eller spetsen? Man får inte svara båda på en sån fråga. Man måste välja. Så jag svarar bredden på den frågan. Ja. Du nämnde ett initiativ vi har som heter Digital Akademin. Och det går ut på att vi tillsammans med Almi reser runt i Sverige och så erbjuder vi gratis utbildning i hur man digitaliserar sitt företag. Och det som är poängen med det där, det är ju inte att vi ska förvandla alla de här småföretagen till digitala spjutspetsar eller nästa Skype, utan det går ut på att ge dem en möjlighet att förhålla sig. Jag tror man måste vara väldigt ödmjuk. Det kan finnas goda skäl för en företagare att säga så här: fine, det där är inte för mig, jag vill fortsätta så. Men i vart fall förhålla sig till det. Och just den inställning eller den insikten att det här finns, det här jag väljer dock inte, det är det som jag tror vi behöver för att få se en stor förändring. Och det förutsätter att vi på något sätt attackerar bredden. Det är mycket möjligt att vi ska göra det genom de goda exemplen, men vi måste på något sätt få alla att förhålla sig till detta. Bra, jättebra. Vet ni, nu är klockan 8:45. Vi har 15 minuter kvar. Och det är dags för mig att stänga den här inskickningen. Vi har fått in 140 förslag och som sagt, vi kommer att jobba vidare med dem. Men vi har också plockat ut 15 av dem och lagt dem i en liten lista här där tanken är att ni ska kunna gå in och rösta och prioritera. Och ni har 100 låtsaspengar allihopa och fördela på de här 15 idéerna som ligger här. Så att om ni tar fram mobiltelefonen och går till menti.com och skriver in koden 831671, så kommer ni till ett enkelt gränssnitt i mobiltelefonen där ni har möjlighet att fördela de här 100 låtsaspengarna så som ni tycker att man borde prioritera bland de här 15 områdena. Och medan ni grejar lite grann med det och medan panelen funderar lite grann på vad man tycker om de här punkterna och hur ni skulle prioritera och vad ni saknar där, så ska jag läsa upp dem då så att ni kan få in dem i sändningen också. Ett av förslagen är papperslöst. Digitalt är förval i all kommunikation. Ett annat förslag är ekonomiskt stöd för teknik och internet för socioekonomiskt svaga grupper som en del av försörjningsstödet. Fri tillgång till teknik och internet inom vård och omsorg, både för personal och kunder och brukare, vad man nu väljer att kalla dem. All kommunikation med kommunen sker digitalt i valfri kanal och så säkert som möjligt, till exempel med mobilt bank-ID. Mina sidor för invånare med alla kommunala tjänster som individen utnyttjar, även socialtjänsten, är vi lite grann inne på Åsas tankar. Kommunen arbetar aktivt med bring your own device, alltså att man kan ta vilken pryl man än är van att arbeta med och ta med sig in i sitt arbete i kommunen med den. Alla digitala system och tjänster möter kraven på tillgänglighet och användbarhet och så listas det ett antal standards då som man ska möta där. Alla digitala system och tjänster validerar och möter kraven på säkerhet och igen ett antal akronymer, HTML5, SSL, står för säker överföring, DNS6, säkrar upp DNS-systemet, IPv6, nästa teknik på nätet som ser till att adresserna räcker. RSS-flöden öppnar API och på all publik information, alltså att man på enkla sätt ska kunna ta hem den här informationen men också arbeta och programmera mot den. Bilder och textmaterial som publiceras läggs som förval under fri licens för att underlätta spridning. Alltså ingen traditionell upphovsrätt, ingen inlåsning av det kommunala materialet. Man som kommun delar aktivt med sig av erfarenhet och kunskap och källkod till övriga kommunsverige och till den privata marknaden. Vi öppnar upp helt, låter det som. Kommunen arbetar aktivt med öppen data att göra den tillgänglig. Oj, det var någon som hann rösta här. Okej, sista punkten då. Funderar på om sådant här verkligen faller under det kommunala uppdraget. Det är alltså någon som är lite kritisk här till hela idén om att vi överhuvudtaget jobbar med en checklista för Sveriges nästa IT-kommun. Jag gör så, tydligen kan ni läsa det i telefonen, vilket är alldeles utmärkt. Så att jag vänder mig till panelen och säger så här spontant: vad säger ni om checklistan? Vad saknas? Vad skulle ni vilja lägga till? Vad är viktigast här? Ann, du kan börja. Jag tycker det är en jättespännande checklista. Mm.
Men jag tänker, om checklistan är för kommuner att lära sig av, så bör man fundera på hur skapar man strukturer och processer så att det här inte bara blir om man inför någon av de här liksom ett ljus som tänds och sen släcks, för sen behöver nästa sak då skapas eller nästa lösning. Och då handlar det väldigt mycket, som jag ser det, om att först etablera nummer ett då ett synsätt och kultur där man skapar den smarta staden, inte för medborgarna utan tillsammans med medborgarna, och att man gör det på ett väldigt mer konkreta sätt, alltså fysiska platser, digitala kanaler och så vidare, att man får det på plats. Nummer två, att hitta områden för som ger väldigt tydlig medborgarnytta, testa det i liten skala och sen skala upp det liksom ytterligare. Det är nummer två. Våga misslyckas. Ja, är det. Nummer tre är att skapa en organisation, frågasätta de existerande strukturerna i din organisation. Arbeta bort stuprören. Det går inte att skapa den smarta staden i stuprör. Och hitta ett bimodalt arbetssätt som man kan både säkra liksom, det som har att göra med säker drift, säker liksom, långsiktiga processer, men också snabba processer och innovation. Bimodalt? Ja, bimodalt, egentligen kunna jobba i tvåtakt. Om du kan ta liknelsen med både kunna jobba som en sprinter men sen samtidigt kunna jobba som en maratonlöpare. Traditionellt sett har många kommunala liksom, verksamheter varit bra på just de här maratonloppen. De långsiktiga processerna, det duger inte. Vi måste också vara klara och liksom, vara sprintrar. Och för att lyckas med de här medborgartjänsterna så ser jag, som jag var inne på tidigare, att se sig själv som en del i ett ekosystem. Att man behöver öppna upp den offentliga verksamheten så man kan jobba nära som industrin, nära startupbolagen, för att just hitta innovativa lösningar. Det kommer inte bara vara kommunal verksamhet som gör det. Och då blir det så att öppna upp öppen data kommer vara liksom en central del som jag ser det. Bra, då har vi din lilla checklista. Yes, vi kollar om ett år hur det har gått. Absolut. Ja, bra. David, vad säger du? Jag gillar att programmering ingår i skolundervisning står högst. Jag hoppas bara att det inte sker på bekostnad av att man tar bort syslöjd och träslöjd. Mm. För det vi kommer behöva är kreativa programmerare. Mm. Så att det behöver finnas kvar. Det jag saknar på den här listan, det är det där varför. Alltså den här förklaringen för, om det är en kommun, kommunens medborgare, varför vi ska göra det. Jag har länge liksom efterlyst en tydlig förklaring från regeringen på nationell nivå, vad vi är ute efter. Nu har den kommit i budgetproppen där det står att Sverige är det land i världen som bäst ska ta tillvara teknikens möjligheter. Men jag menar, vem läser budgetproppen? Men det är ju heller inte egentligen svaret på varför. Varför ska vi göra det? Nej, men alltså, vad jag letar efter är den här ambitionen som förklarar åt vilket håll vi ska sträva. Den tror jag behövs. Mm. För det är just den här ledargestalten som på något sätt säger det här är viktigt därför att. Så den hade jag velat ha med på listan. Det kanske låter lite floskelaktigt, men jag tror den är viktig, den här förklaringen. Men då vill du väl egentligen att det som vi då här lite grann kallar för digitalisering, att det ska vävas in i något större visionsarbete eller in i kommunens prioriterade områden, eller vill du liksom... Eller varför inte som en vägledande liksom ett vägledande samtal i det där försöket att skapa en dialog med medborgarna. Okej. Okay. Jag menar, gå bort från monologen, skapa dialogen och i den dialogen förklara varför det här är punkter som egentligen berör alla. Mm. Great, tack. Olle, hur känner du för listan? Ja, alltså jag tycker också att det här med att skolan ska lära ut programmering är centralt. Men inte bara programmering, utan också en bredare nätkunskap, källkritik. Och där är det alltså, det har ju både Skolverket och Medie- och informationsmyndigheten har ju gjort undersökningar som visar att det här är otroligt ojämnt i Sverige och i skolorna och på lärarhögskolorna. Och med, när vi vet hur nätet fungerar, hur konspirationsteorin och rykten kan spridas och annat, så är det ju centralt att veta hur det här funkar. Så det måste vara en del av skolundervisningen. Det andra som naturligtvis är väldigt bra, det är att kommunen ska arbeta med öppen data. Det finns ju en förebild här, och det är det svenska biståndsarbetet. Mm. Där ju allting går att söka och ligger uppe. Sen vad jag saknar, det är just användandet av IT för att fördjupa demokratin. Det kan göras på väldigt många olika sätt. För att bara ta ett lite nästan parentetiskt exempel. I Göteborgs stad så har man ett ungdomsfullmäktige. Och där 70-80% av alla mellan 13 och 19 röstar fram det här ungdomsfullmäktige. Och det beror ju på att man får göra det i skolan och man gör det digitalt. Och sen använder man från stans sida ungdomsfullmäktige på ett bra sätt. Man vanliga fullmäktige träffar ungdomsfullmäktige, ungdomsfullmäktige styrelse får träffa kommunstyrelsen och så vidare. För ofta blir ju såna här processer det som kallas för förankring. Det vill säga att man först fattar beslutet och sen så försöker man förankra det.
Utan det gäller ju att komma in på ett tidigt stadium så att det verkligen skapar inflytande. Men det här, jag tyckte det här Göteborgs exemplet är ett bra exempel på hur man kan använda IT för att engagera riktigt många. Mm. Jag ska bara plussa på där Ulle nämnde det svenska biståndet. Ni går till openaid.se för att hitta deras arbete med öppna data. Jag håller med dig, det är banbrytande, det är magnifikt. Alltså. Digitaliseringen är ju den starkaste förändringsfaktorn fram till 2025. Det säger Davos, det säger svenska regeringen och det säger många andra. Det är ju jättestort förändringsarbete vi är mitt uppe i. För mig är det några grundläggande saker när man driver förändring. Det handlar om att man behöver ha någon förståelse i någon kritisk massa. Man behöver ha en vilja, en riktning i det hela. Och man behöver ju kunna ha någon förutsättning att kunna. Och då tror jag att de tre sakerna jag skulle vilja se här utöver de som, vissa här var ju också ganska IT-fierade tycker jag på den bruttolistan. Jag skulle jag ta med en uppdraget att satsa på Sveriges IT-kommun, då hade jag skapat en kompetens- och förståelsesatsning. Då hade jag bjudit in till några olika, de nyckelpersonerna. Det hade varit både politik och några i ledningen som jag hade gett mig ut på en liten lärresa kanske. Jag hade tagit hem lite kunskap och så hade vi satt oss och bildat en gemensam förståelse. Gärna dialog med medborgare, medarbetare och andra, och så hade vi skapat en gemensam. Det kan inte vara ett ensamarbete. Vi breddar kunskapen. Sen hade jag gärna velat ha en tydlig vision eller viljeinriktning. Gärna inte så mycket digitalisering, utan vad är det vi ska uppnå? Nu ska vi se den stora utmaningen för oss framåt är att klara resultaten i skolan. Vi har integrationsproblematik och utmaningar där, men också massa möjligheter. Hur kan digitaliseringen stödja? Och så några tydliga målsättningar på det. Och sen väljer man de områden där vi först har och främst har chans att kunna nå målen och nå lite framgång. Och den som blir Sveriges IT-kommun kan inte vara bäst på allt. Det är ju som en 10-kamp. Man kanske är bäst på 3 grenar och premieras för det, just för att juryn väljer att det här är banbrytande. Det här visar vägen på någonting nytt. Som Falkenberg gjorde för ett antal år sedan, just med att visa på behovet av att ha digitala hjälpmedel i skolan. Genom åren är det 42 kommuner då sedan 2001, sedan priset instiftades, som har ansökt i Sveriges IT-kommun. Vi vill såklart att det är många fler som aspirerar på att bli Sveriges IT-kommun, och det går att göra. Och det behöver inte alltid vara de största resurserna. Det kan vara det banbrytande arbetet där man visar vägen för fler som kan premieras. Känns lite grann som att det kanske borde heta något annat än Sveriges IT-kommun. Så kan man säga. Ja. Det är bra åt det hållet, va? Faktiskt, Joakim. Och det skulle vi faktiskt gärna vilja få in lite tankar kring. Så men då gör vi det. Gör vi en omröstning till där vi liksom låter folk försöka komma fram med ett nytt namn på den här utmärkelsen. Eller hur, Henrik Edman från Kvalitetsmässan? Precis. Just det, man behöver inte rösta på nätet. Man kan gå till Henrik och hugga honom också. Men hörni, nu är det så här då tyvärr att vår tid börjar ta slut. Det fina numera i den här tiden vi lever i, det är att bara för att det tar slut här i den fysiska världen så tar det inte slut i den digitala. Så att allt det arbetet som har gjorts här nu, alla omröstningar, diskussioner, filmen, det kommer vi att lägga ut på ett annat av våra små demokratiprojekt som heter Almedalsbladet. Så att går man till almedalsbladet.se här under förmiddagen så kommer man att hitta ett paket där vi har sytt ihop det här. Och där kommer vi också fortsätta fylla på med hur tar vi nu detta vidare? Vad blir nästa steg? Vad gör vi med alla de 140 förslagen som har kommit in? Hur bearbetar vi detta vidare? Och där kommer vi förmodligen också lägga in den här lilla idén om vad ska Sveriges IT-kommun heta istället. Och med det så tycker jag att vi ger panelen en fantastisk varm applåd. Ja, tack. Och tack ska ni ha allihopa. Då är vi klara här för nu. Tack ska ni ha. Tack så mycket.